I den här filmen får vi lära oss om de knep djuren använder för att överleva vintern. En del fåglar flyttar helt enkelt till varmare områden och kommer tillbaks när det blir vår i Sverige igen. Det här kallas för migration. Andra djur klarar av vintern på ett annat sätt. De sover sig igenom den, som björnar till exempel. Björnar letar upp en övergiven myrstack att tillbringa vintern i. Man brukar säga att björnen går i ide. Groddjur sover på botten av någon sjö eller i en håla i marken. Och de sover väldigt djupt. Älgarna får en tjock vinterpäls som håller dem varma. Och en del djur som riporna byter färg till vitt för att den ska smälta in mot snön. Då kan rovdjur inte få syn på dem lika lätt. Det här är lite av det ni kommer att lära er när ni tittar på den här filmen.